Hej och välkomna till Frihetsnytt och nyhetssamtalet. Brottsförebyggande rådet, BRÅ, har i en färsk rapport medgett att sambandet mellan socioekonomiska faktorer och brottslighet är svagt. Detta är ju ett argument som under decennier har tagits upp av journalister, kriminologer och vissa politiker som ett argument för att försvara vissa gruppers överrepresentation i kriminaliteten. Vi har med oss för detta polisen Conny Andersson för att kommentera denna överraskande slutsats av BRÅ. Hej Conny, vad innebär att BRÅ öppet erkänner att de socioekonomiska faktorerna samband med brottslighet är svagt? Ja, men det här är ju en allmänt känd kunskap att det här inte stämmer. Om man har jobbat i fält, jag jobbar ju som polis i 20 år i de kanske mest utsatta områdena i Sverige. Rinkeby, Tensta, Hjulsta, Akalla, Västerort. Och det har inte så mycket alls med pengar att göra. Den ekonomiska utsattheten att göra. Vissa brott kanske. Men det har med karaktär att göra. Det har med vilka typer av brott det är också. Och den här rapporten pratar om brottslighet i stort, alltså kriminalitet. Vad menar man med kriminalitet? Är det fortkörning eller är det misshandel eller är det rån, narkotikabrott, skattebrott? Vad är det för någonting? Det är bedrägerier. Det finns ju en enorm skiftning i brottet och varje brott har ju också sin karaktär. Alltså den individen har ju med brottet att göra. Så det är alldeles för mycket att generalisera. Och vad jag tänker om det här, att generalisera så mycket, det handlar om propaganda. Att styra människor i en viss uppfattning så man kan genomföra sina politiska agender. Men om vi nu tittar lite på våldsbrott då, om vi begränsar oss till det. Vad är faktorerna eller främsta orsaken till kriminalitet där, anser du, utifrån din erfarenhet som polis? Ja, alltså det är också så här jätteolika händelser med våldsbrott. Allt kan vara så här, man rycker ihop på krogen, man är full och sen går man ut och sen utmanar man varandra. Och den som förlorar, den polisanmäler. Det kan handla om våld i hemmet. Det kan handla om våld mot barn i hemmet, mot sin partner kan det handla om. Det kan handla om hämnd. Hämndvåld kan det handla om. Det kan handla om så mycket olika typer av våld. Så det är också så alldeles för trubbigt egentligen att titta bara på brott i stort sett eller bara på våld. Våld kan vara också självförsvar. Men statistiken kanske inte visar det. Och vem brukar våld? Och det gör ju alla grupper. Och problemet här är ju det att har du en viss ställning i samhället, då har du också kontakter så att du kanske kommer undan att bli dömd för brott. Och det här är också viktigt. Vad tar då BRÅ för statistik? Är det anmälda brott eller dömda brott? Det är en otroligt stor skillnad också. Och det är så att alla brott anmäls ju inte. Och alla anmälda brott går heller inte till åtal. Så det som är så bedrägligt tycker jag, det är ju att statistiken kan ju formas efter ens egna syfte för att kunna forma kriminalpolitik och forma vårt samhälle med de olika politiska verktygen. Så vilka brott är det? Det är det som är intressant. Ja, då får man djupdyka i rapporten för att ta reda på det helt enkelt. Men hur kommer det sig då att politiskt korrekta kriminologer, journalister och politiker, hur tror de kommer förklara rapportens slutsats när de hittills har lagt så stort fokus på de här socioekonomiska faktorerna? Det är många forskare och politiker som gjort karriär på det här också. Och det här blir intressant hur de ska förklara det här. Men det kanske är som det brukar vara, man tystar det eller man lägger fokus på någonting annat, nytt problematik, för att människor ska ju ständigt vara i sin rädsla, uppmärksamhet kring det som skrämmer dem. Men tittar man på orsaken till brott, vilket jag tycker är väldigt intressant, jag som snut
slutar titta på själva brottet som egentligen som en effekt, resultat, utan vi börjar titta mer på orsaken till brott. Och orsaken till brott handlar jättemycket om ondska. Den ondska som finns att vilja skada någon människa, att vara girig, att manipulera, att stjäla. Och den ondskan finns i alla grupper. Och många gånger kanske mer i de grupper som har väldigt bra ekonomiskt. För att varför har man bra ekonomiskt? Jo, det är kanske inte alltid som att man jobbat ihop pengarna, utan man kanske har stulit och varit en bedragare. Och det finns ju väldigt många människor i högt uppsatta positioner i samhället som gör brott, som förstör oss människor, som aldrig kommer att bli granskad makt. Absolut. Helt rätt, Conny. Ja, men då slutsatserna från din sida är att det här var inte så mycket ja, att orda om egentligen, för att det beror så mycket på vad man refererar till. Ja, absolut, det här är ingenting nytt och har man jobbat i fält och vet man verkligen vad det här handlar om så vet man att det här är ju politiskt styrda forskningar. Och jag vet han Czarnecki, jag pratade med honom, han var på polishögskolan förut och de forskningsrapporter och vad hans kollegor gör, det är ju statistik som man kan egentligen vrida till hur man vill. Och det går faktiskt inte att få ut någonting ur den statistiken, snarare än att faktiskt man måste undersöka individuellt vad det beror på. Och det problemet är mycket, mycket större än vad vi vågar ens titta på. Att den ondskan, den omoral, den orättvisa och den förtvivlan som finns bland människor är det som är grunden till mycket, och mycket psykisk ohälsa. Många utav de här våldsdåden sker i samband med berusning, narkotika och psykisk ohälsa. Stort tack, Conny Andersson. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Thank you.